what's up, what's up? Jag kommer härifrån Jönköping och jag ska möta upp Mr. Jan Säk idag. Vi ska spela in lite videos. Gör lite snackar du skit om mig eller? What's jag köpte en fucking kaffe, mannen. Let's fucking go, man. What's up, my bro? Dricker kaffe på Östra Centrum Jönköping. Det finns inte en bättre dag än denna. Ser ni hur det är? Atmosfären. Man blir galen, alltså man blir galen. Ska vi dra till Espresso House och snacka lite? Jag tycker vi drar till Espresso House, snacka lite business. Håll på dig där, brorsan. Håll på dig, mannen. Angeläget. På bussen sitter vi i nästa stopp. Donken. Vi ska faktiskt göra Donken bit idag. Ska vi det? Yes. Jag alltså, hur hade du tänkt då? Hur ska vi göra liksom? Vad är taktiken idag? Vi beställer in lite feta burgare, lite drinks. Oh. Och så spelar vi in olika sound effects. Är det så? Ifrån Donken. God damn. Och så klipper vi upp det till ett fett beat. Det ska bli extremt spännande, mina vänner. Tjena vloggen. Då är vi här på A6 i Jönköping. Innan vi drar till Donken fick jag en excellent idé. Tänk om vi är här inne på Coop nu. Köper en redig tråkig produkt som en kexchoklad. Vi slår in den jättefint. Och sen kör vi 500 spänn eller en mystery gift. Let's go! Ska vi göra det? Det gör vi. Fan, vi kör. Då drar vi. Man kan tro att det är Christmas. Vi håller på att slå in lite presenter här. Nu ska ni se mina skills på att slå in presenter. Amen. Sen kanske man tar lite tejp, eller vad säger du? Fan! Ser man på! Vilken jävla present! Sen kanske man ska ha lite rope. Yeah, hade ni kunnat göra det här bättre? För det här går fan inte bra. När jag gav dig födelsedagspresent slog jag in den, Jack. Jag kommer inte ihåg. Nej, jag gav den väl bara straight up. Jag tror det. Du gav den i en påse. En trevlig påse. Ja, just det, fan. Kolla nu. Fy fan, vad snygg. Den blev jättesnygg. Man kan tro att jag fyller år eller något. Det kan man. Oh, ja. Ska vi gå och ge den här till en lycklig vinnare? Det gör vi. Hej. Är någon här som vill vara med? Ja. Och antingen spela med en 500-ring eller en mystery gift. Vad ska du ta? Ta mystery gift, mystery gift. Ta mystery gift. Let's go. Han tar en mystery gift. Får vi se vad det är för något? Oj, oj, oj. Spänningen är olidlig. Mycket papper. Öppna den, Dabbe. Oj, kex. Oh my god. Kex. Det känner du, mannen. Bra. Det känns bra? Ja. Det var värt det? Ja. 500 spänn, eller en kexchoklad. Ja, kexchoklad. Har du några fina ord för TikTok här? För Gucci Ice. Yes. Så kan det här vara du. Nu var det ju då stängt på Donken, men det får bli ett Ikea-bit istället. Vi har precis käkat lite mat och nu är det dags att göra ett bit. Vad har vi tagit med oss till Ikea? Vi har en dator här med FL Studio. Så har vi en blue snowball. Let's go! Och jag tänker mig att vi spelar in en kick nu. Ska vi det? Amen. Då gör vi det. Vad tänker du? Här. Det låter bra. Okej. Okej. Det låter fan bra alltså. Det blir... Hej! Det börjar ta sig nu alltså. Det börjar ta sig. Just nu håller jag på att spela in lite hi-hats här på Ikea. Det är en master. Jaha. Du har fått master i en FL Studio, man. You know what if I can do, Gucci, Ice, Jan, Säk, chilla på Ikea. Du vet hur vi gör det. Vi går snea, ey, ey. Ja, vi går snea, ey, ey. You know what if I can do, man. Gucci, Ice, in the motherfucking building. Boys, vi är två speciella människor på Ikea. Så vi drar till Ikea, dricker lite cider, vaknar upp och checkar min kalender. Inga planer, inget som händer. Yeah, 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 yeah.
Sommartider, fina vyer, så vi drar till Ikea, dricker lite cider, vaknar upp och checkar min kalender. Inga planer, inget som händer, så jag ringer upp till min bro och vill dra till JKPG. Och vill du leva denna dag så det var den sista på hela vårat CV. Då man är i Huskvarna, på väg hem till Kassa Gucci. Vi är på väg hem till studion i Huskvarna. Och nu ska säkert jag livestreama lite till TikTok idag. Vi ska säkert göra lite musik, men framförallt så ska vi dricka Monster och snusa. Banger! Exakt. Är det så jävla fint? Jag skulle bara kunna stå här och njuta av naturen och fågelkvittrandet liksom. Ändå 50 som är inne nu alltså. Riktiga champs. Start de sticken. Du får ta pauser om du vill. Kära till alla rosorna. Rabbars, jag skapar en rubrik. Vi har kört lite livestream hemma här i Huskvarna studion. Yes. Och det var en good time var det. Det var fett nice. Och nu ska jag bege mig till busshållplatsen. Sen ska jag ta tåget hem till Mullsjö. Och softa galet. Det är fint, kolla, för, tack för att ni kollade på videon. Give a like, give a subscribe. Och vi hörs. Hej.